utmaningen. Vi ska alltså testa era babykunskaper. Och det här ska vi göra genom babytestet. Att ni har varsin bebis här som har redan en blöja på sig. Och det ni ska göra är byta. Och den som gör på snabbast tid vinner helt enkelt. Ni får använda bordet. Och det är bebis nu, så ni får vara lite försiktiga, känner jag. Som sagt, den som byter snabbast vinner. Är ni redo? Ja. Bra. Okej. Klara, färdiga, byt blöja. Och ni där hemma, om ni hör på Rasmus, då trycker ni ett hjärta. Och om ni hör på Daphne, så trycker ni en tumme upp. Daphne är snabb. Ja, fan. Eller jag vet inte. Eller, ja, nu leder kanske Rasmus. Nej, men det här... Heja, heja. Daphne har en teknik. Ja, det är tajt. Alltså, det är jämnt. Fan. Har ni bytt blöja? Nej, aldrig. Ja. Vem vinner? Men gud, jag är typ imponerad. Är du klar? Daphne är klar! Daphne vann! Bra jobbat, Daphne!